det var väldigt tydligt tyckte jag när jag var ut på internet igår kväll och tittade på de andra video som folk har spelat in och sökte jobbet med. Att min jämförelse med dem, det var väldigt tydligt att jag pratade från ett manuskript. Det är sant, det gjorde jag. Jag försökte prata svenska på ett sätt som skulle få svenskarna att tro att de faktiskt förstod vad jag sa. Det är tydligt att jag behöver lite mer action. Så idag har jag varit ut, gått en promenad med min fru och tagit några bilder, filmat lite. Jag spelar in här nu och jag tänker sätta ihop det till en video och sätta upp det i min andra video. Men vad har du hittat? Ja, det är lite en del vet jag inte vad de heter, men den vet till och med du vad den heter. Den är vitsippa. Ja. Alltså den tror jag. Skogs, Forest Anemone. Okay. Och den där var det är basilikum. Ja, just det. Smörblomma alltså. Ja. Och den tror jag att du kan. Stuvmorsviol. Och den kan du? Den är thrift, alltså precis. Thrift in English. Ja, just det här är en gul, mer ljusgul än smörblomman. Den sa du, det var blodrot. Godrot, ja. Blodrot. Mm-hmm. Och så är det en vit här som jag faktiskt inte vet vad den heter alls. Och så är det den här lilla rosa saken. Ja. Mörk, eller som jag tror heter rödblära. Okej. Okay. Men det får vi kolla. Mm. Jo, nej, den vet jag inte vad den heter. Och, jo, hönsbär. Hönsbär, ja. Och du sa att... Att hålla en intervju medan man spelar in, filmer och går, det är inte lätt. Under söndagspromenad så fanns det olika ödda möte. Det fanns historia här att berätta om man bara hade haft rätt stöd. Vad jag vill ha sagt med denna mina andra pitch, det är så här. Ensam med alla mina tekniska begränsningar har jag ändå klarat av att göra en riktigt bra film. Tänk hur bra jag kan göra om jag har stöd av en sidekick och STF. Jag vill ha jobbet. Välj mig!